Ja, Lars Inghage, du gjorde debut idag. Har du kört någon inlands under våren här eller var det debut helt och hållet? Det var första gången för mig. Kändes det då? Det var skitkul. Ja. Det var lite ovant i början. Men sen kom man in i det. Ja, det var alltså ruggigt kul. Fick göra några mål då? Ja, 4 stycken. Ja. Första skottet till och med. Så ja, det var en bra start. Ja. Du, visst har du lirat i Leksand som junior? Ja, ja. Stämmer. Så vi flyttade ner hit för 4 år sedan. Har lite släkt i Köping. Men ni är från Leksand från början? Ja. Snackar Köpingsmål på en gång? Nej, tycker du? Ja. Man har väl fått in lite grällande. Ja, precis. Men, ja, ruggigt. Som sagt, ruggigt kul sport. Det är lite mer lir och... Ja, det är ändå det släppet. Ja, precis. Ja, det är kul. Berätta lite grann, ni har 3 lag i år. Hur fungerar det? Ja, vi har 1 IHL-lag som spelar IHL. Och det är ju det laget vi kvalade upp förra året. Sen har vi i division 1 har vi ju 2 lag, fast det ena laget har ett eget föreningsnummer och är en egen förening. Fast där lånar vi ut 5 spelare från vårt IHL-lag och är med och stärker det laget. Plus att vi har de övriga som vi hade tänkt bara ha i ettan. För vi har så otroligt mycket spelare just nu. Så att, då fanns det en lösning som vi kunde göra så här. Och då har vi även möjlighet att få med det här laget som är eget föreningsnummer. Har vi möjlighet att spela in i SM om det skulle gå vägen här i division 1. Du menar alltså att ni kan spela upp ytterligare ett lag i SM i år alltså? I så fall blir de att spela i topp 8 nästa år då, eller går det? Ja, om de skulle gå hela vägen och ta sig till SM så kommer ju det laget upp i topp 8 eftersom det är en egen förening. Ni har alltså spelat med topp 7 en helg och så har ni nu gjort debut i division 1. Kan du sammanfatta lite kort de här 2 första helgerna? Ja, förra helgen uppe i Norvalla då hade vi 4 matcher, 3 vinster och en förlust mot Karlstad som Karlstad var riktigt bra, men då kom vi ändå som ett ganska reservbetonat lag med några spelare som inte har varit på banan än. Så att, överlag är jag rätt nöjd med insatsen. Nu kommer ju det här laget fyllas på med spelare som är på väg in. Vi kommer bli riktigt starka. Jag tror att vi kommer ta Karlstad när vi möter dem i returen. Sen har inte Stockholm kommit igång än. Jag tror att Stockholm kommer bli ganska giftiga. Örebro är alltid giftiga. Så att, jag tror att det kommer bli lite strid mellan de 4 lagen. Men jag är nöjd med vår insats hittills i IHL. Då. Division 1 här, då hade vi premiär idag med ena laget och ja, vann med 15-16-0 någonting. Nog säger inte så mycket. Tycker de gjorde en okej insats. Tack!